Varmt välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag är jag och Alexander här tillbaka för att vi ska tippa Allsvenskan. Och som vi har gjort några år här innan här som varit väldigt uppskattat är att vi har gett bort en allsvensk matchtröja också till någon av er som följer Fotbollssnack. Det ni behöver göra det är prenumerera på kanalen, lämna en gilla-markering på videon och kommentera någon slags tippning. Vad ni tror ert lag kommer sluta tabellen. Vem ni tror vinner ligan eller bara en hel tippning av tabellen. Det gör ni lite som ni vill. Och då hoppar vi rakt in i tippningen härifrån. Och då ska jag börja med det laget som jag tror slutar sist i Allsvenskan 2024. Och jag tror att det kommer vara Brommapojkarna som hamnar sist. Det var ju ett lag som det snackades en del om förra hösten. Det gick tungt. Nu har man i och för sig ändå fått behålla Ulf Mellberg som verkade vara på gång till landslaget. Sen blev det inte av. Men spelarmässigt så har man ju tappat desto fler då med tanke på Leach Hall. Oskar Pettersson som vi visste skulle lämna, men även lite överraskande kanske att Enosa då hoppar skepp inom Allsvenskan och då går till Häcken. Hade det tufft redan då, som nämnt förra säsongen, och tappat en hel del kvalitet. Det har kommit in spelare som till exempel Iran Dust. Det finns mycket intressanta namn, men jag tror inte helheten kommer vara tillräckligt bra för att hålla sig kvar i Allsvenskan 2024. Yes, och där hoppar jag in. Det laget jag har satt sist i tabellen är Gais, som är nykomling i år i Allsvenskan. Ett lag som många har eftertraktat i Allsvenskan ett tag, en historiskt stor klubb i Sverige som har huserat i lägre divisionerna ett tag nu, men tillbaka i Allsvenskan. Till att börja med kan jag säga att Allsvenskans startfält som vanligt, Alex, känns ju väldigt svårt att förhand säga någonting om. Det känns som att lagen är ganska jämna, det är en jämn liga Allsvenskan. Har många år varit det. Sätt i konkurrens sätter jag dem sist. Jag ska inte hålla mig för långdraget, men de har ändå tappat Julius Lindberg till Häcken. Det känns som att de har blivit lite försvagade om man jämför med det laget de hade i Superettan. Och just det hoppet upp kan bli lite svårt. Över Gais har jag satt Halmstad åker ner också. Och där tror jag jag skiljer mig lite mot dig, Alex, också. HBK som ändå på ett vis nu ändå etablerat sig lite i Allsvenskan. Jag tror de har förhoppningar om att fortsätta klättra. Jag ser ett problem med Halmstad. Det känns som att defensivt så är de är fortfarande ett okej defensivt lag. De har varit bättre defensivt föregående år tycker jag ändå. På något sätt känns det som att HBK saknar lite av anfallsspelare, kreativa spelare som kan vara det lilla extra. Därav så sätter jag dem och åker ner i år. Då hoppar jag in med på min 15:e plats och jag satt IFK Värnamo och det är såklart kanske en tippning som får folk att höja på ögonbrynen där hemma med tanke på att de slutar på 5:e plats förra säsongen. Samtidigt så känner jag att det kan bli en väldigt tuff säsong för Värnamo som kommer få ett wake-up call efter då att man tappat Kim Hellberg men även tappat en spelare, en viktig spelare i truppen och omklädningsrummet, Oskar Johansson Kjellhas då, som har nämnat för Hammarby och har en väldigt ung tränare, Anes Mravac, som kan klubben, kan spelarna, så det är definitivt en positiv del för honom, men samtidigt så tror jag att Värnamo har, jag menar, på sätt och vis levt mycket på att Kim Hellberg har fått ut extremt mycket av en ganska limiterad trupp i övrigt. Känner inte att nyförvärven så har fått det här laget att bli bättre, samtidigt som att jag tror att lag kommer att vara bättre anpassade för att hantera Värnamo nu efter ett par säsonger i Allsvenskan och att det därför kan bli en riktigt, riktigt tuff säsong och att man då till slut slutar på en 15:e plats och åker ur. På en 14:e plats, det laget som får kvala, har jag Gais då. Du har ju redan nämnt dem, Simon, och jag håller med mycket det du säger. Jag tror att det kommer vara i den här delen av tabellen de hamnar någonstans och på kvalplats då tror jag att det hade varit helt okej. Okay. Det är ett svårt hopp att göra från Superettan till Allsvenskan. Jag tycker att även om den matchen var extrem med det här med att Brommapojkarna slog Utsikten med 7-0 säger lite ändå om att topplagen i Superettan har en bit att jobba sig upp och då som du nämnde Simon att de kanske inte har förstärkt truppen på det sättet. Kanske snarare försvagats lite beroende lite på hur utvecklingen sker på framförallt lite yngre spelare som har potential i Gais. Det laget jag har satt på kvalplats är Västerås. Det är alltså den andra nykomlingen som är 20 går lite bättre för. Det här känns som ett väldigt spännande lag, Alex. Det känns som att de har fått behålla de allra bästa spelarna i klubben fortfarande, åtminstone till i sommar då. Och det kan ge väldigt mycket och det är också en anrik klubb som nu är tillbaka i Allsvenskan. Det ska vara kul att följa. Det känns som att det är roliga nykomlingar. Det känns som att Kalle Karlsson har ändå byggt Västerås och förberett dem för det här på något vis. Trots den snabba resa de har gjort så känns de väldigt redo.
jag säger det ändå i åtanke att jag sätter dem på kvalplats. Och mycket på grund av att jag anser att andra lag är redan väldigt bra i den här ligan. För att precis ovanför dem, lite vassare anser jag att BP är. Jag anser att de här lagen kommer vara runt de här platserna. Sen så exakt hur det slutar får vi se. Men på förhand känns ändå BP liksom ett år nu i Allsvenskan lyckas hålla sig kvar. Får en andra säsong i serien med Olof Mellberg fortfarande kvar som coach. Det känns som att det är mycket positivt kring BP just nu. De går ganska bra i kuppen. Det känns som att de har lyckats återinvestera de här pengarna. För de tjänar så mycket pengar nu på återförsäljningar och smarta affärer de gjort tidigare. På ett ganska hyfsat bra sätt. Liksom. Jag tänker på Erandes nu senast som kom in. Och det känns som att det finns en viss drivkraft. Eller det finns en viss dragningskraft hos BP som egentligen aldrig funnits förut. Med en bra coach. Och även duktiga spelare som väljer att flytta till BP nu. Och min 13:e plats har jag Västerås då, som är nykomlingar då. Och det som du nämner, Simon, precis, att det finns en stumme i det här laget som håller en väldigt hög nivå. Och som jag tror har spetsats in lite av till exempel en spelare som Offia, som jag tror kan vara en spelare som verkligen kan blomstra i Allsvenskan. Så att det finns mycket att bygga på i Västerås, men lite som du sa, Simon, att det är ändå så att det är eventuellt några spelare som då kanske försvinner i sommar, samtidigt då som det är en omställning som är tufft, lite som jag var inne på också med Gais, så att det är svårare, och det känns som att det blir lite svårare för varje år som går att ta sig upp i Allsvenskan och hålla sig kvar och prestera på en hög nivå. Och det vi har sett till exempel som BP förra säsongen, att de spelar väldigt bra inledningsvis, men sen att det ganska snabbt kan vända åt andra hållet, och det kan ju såklart också vända uppåt, men att det kommer att bli svårt för Västerås, men jag tror att ändå att de håller sig kvar. Och på en 12:e plats har jag satt Mjällby då, som slutade på 10:e plats förra säsongen, och är ju ett lag som är riktigt svåra att slå, speciellt när de spelar på hemmaplan, och de brinner verkligen för vissa av de större matcherna, till exempel med att de vann båda matcherna mot MFF förra säsongen, trots att MFF hade en otroligt hög nivå i perioder. Och de har rätt mycket samma trupp. Kanske så att jag hade velat säga att de skulle kunna spetsa truppen med något mer nyförvärv sådär. Men det har kommit in ett par spelare. Så att det känns som att lagen runt omkring har förbättrats lite mer än vad de har gjort. Och därför sätter jag dem på en 12:e plats. På min 12:e plats så har jag valt att sätta Sirius. Sirius känns ju på förhand, Alex, som en lite svårt lag att tippa i år. Deras väldigt framgångsrika trio där framme kommer inte vara densamma i årets upplaga av Allsvenskan. Joakim Persson fortfarande dock kvar i klubben. Och hans prestation i år kommer vara avgörande såklart för Sirius existens i Allsvenskan. På något sätt känns det ändå som att Sirius har några år nu på nacken i serien. De har duktiga spelare, erkänt duktiga spelare i serien nu till och med. Och jag tror att de kommer fortsätta bygga vidare på det här med en hyfsat säker mittenplacering åtminstone. Och ovanför Sirius har jag valt att sätta Mjällby. Mjällby som verkligen har en fot med Allsvenskan nu på riktigt. Har visat tidigare år med fina prestationer att de är kapabla till att komma högt upp i tabellen också om allting klaffar. Det känns som att de har sin grej, de har sin hemmaborg, och det är tufft för vilket lag som helst att spela borta match mot dem. Och på något vis så, lite likt Sirius här, känns det som att för mig är ett säkert kort att sätta dem någonstans här i mitten. Hyfsat säker på att de kommer klara kontraktet de med. På en 11:e plats har jag Halmstad. Halmstad som är väldigt svårslagna. Kanske inte var lika solida defensivt förra säsongen jämfört med tidigare år där de har varit allsvenska. Jag tycker dock att liksom en spelare som kommer in nu, Tim Rönning, han har presterat på en väldigt hög nivå i Elfsborg tidigare. Sedan så gick han ner sig lite och blev petad och behöver nu en ny start, och kommer då till ett Halmstad som jag tycker verkligen behövde förstärka på målvaktssidan och har nu gjort det. Och det känns som att de kommer fortsätta vara väldigt svårslagna. Sen, som du var inne på, Simon, det här lite med den offensiva spetsen. Det kommer fortsätta vara ett problem, tror jag, för Halmstad. Lite hur de ska lösa att få de här målen de behöver för att kunna vinna matcher. Så det blir ju lite att man måste balansera det där. Och jag tror att Halmstad ändå kommer hitta rätt i det. Och göra något bättre säsong än förra året. De slutar på en 11:e plats. Och ovanför dem så har jag Sirius. Du har ju varit inne här precis med dem. Och det kommer vara jättesvårt att hantera
rotera spelare som Abrali och Matthews att de försvinner. Visst, precis som du säger så är ju Joakim Persson kvar. Tycker jag även att de fortsätter att värva spännande. Har inte sett liksom någonting av Salah än så länge, men egenskaperna och lite det man har läst om honom gör att, alltså, jag litar väldigt mycket på Sirius. De har varit väldigt duktiga på just scouting-sidan de senaste åren. De värvar spelare för relativt små pengar, samtidigt som de har blivit duktiga på att nu låsa ner dem på ganska långa kontrakt för att kunna få betalt, och det har de verkligen börjat få nu, och det känns som att Sirius just nu mår extremt bra, och jag tror att de kommer fortsätta på det, även om just kvaliteten i den här truppen kanske är lite sämre. De står och slutar på en tionde plats. Och min tionde plats, det är fjolårsfemman IFK Värnamo. Så precis som det är, Alex, tror jag att de inte kommer upprepa en sån succésäsong som de gjorde förra året. Men oavsett så känns de spännande, tycker jag. Det känns som att det finns en viss charm kring föreningen, ett visst go i den, och det känns som att det på många platser är rätt man, liksom, rätt man på rätt plats. Tidigare så har det varit ända från tränare och uppåt i leden till sportchef som tycker att det är ett väldigt bra jobb. Nu har ju Värnamo nya förutsättningar när Kim Hellberg har lämnat för Hammarby, såklart, men oavsett så känns de ganska, ganska spännande och bra fortfarande, tycker jag. Tillräckligt bra för att åtminstone lösa en tionde plats där med Engvall kvar och duktiga spelare fortfarande på många positioner. Ovanför Värnamo sätter jag Göteborg. Och Göteborg har ju blivit ett svårt lag att tippa. Tidigare år, Alex, har vi ändå satt dem lite runt de här positionerna, både du och jag. Så har det ofta gått sämre för Göteborg. Och det är ofta mycket skriverier om Göteborg och att nu är de på G fram, men så klickar det ändå inte riktigt. På något sätt så känns det som att de är på rätt väg. Men ändå inte i den allra eliten i serien, tycker jag inte. Jag tycker att för mig så räcker det med att tippa dem nia. Det är svårt att tippa dem högre just nu. Och så kommer jag ihåg att det var med nöd och näppe som de klarade sig kvar i Allsvenskan förra året. Ja, precis som dig också, IFK Göteborg på en nionde plats. Och håller med precis det du säger. Det kommer vara en säsong... IFK Göteborg har ju varit mycket så att det känns som att de har haft problem med lite... försökt leva lite för mycket på sin profil, på sin status, på sin historia. Men det kommer inte vinna matcher i nuläget. Jag gillar Asko, och jag tyckte att om ni kommer ihåg den här videon där jag tippade Allsvenskan direkt efter Allsvenskan slutade för säsongen, så hade jag en magkänsla av att IFK Göteborg skulle göra en klart bättre säsong 2024. De hade fått in Oscar Pettersson tidigt. Det kändes som att nu börjar det hända lite grejer. Samtidigt så har det liksom svalnat av lite nu under vintern och ser inte jättehet ut i kuppen här, och jag tror att det kommer återigen bli en ganska tuff säsong med mycket upp och ner, med höga toppar men fortfarande inte riktigt få bort de här lägre dalarna då, och att man då slutar på nionde plats. När det kommer till åttonde platsen då har jag satt Kalmar FF, och Kalmar FF som har varit i topplag de senaste åren tror jag kommer ha en lite sämre säsong. Har tappat en del kvalitet. Jag tror att tappet av Ricardo Friedrich kommer slå högre än vad jag tycker det har snackats om egentligen lite här nu inför säsongen, och att jag tycker det finns lite frågetecken, bland annat en spelare som Hymmet har försvunnit och Islamovic har då kommit in. Det är en spelare som har rutin för de skandinaviska ligorna sedan tidigare, men samtidigt är det inte en spelare jag har helt sålt på, och finns lite hål och glapp i den här truppen, lite för tunn tycker jag för att på riktigt då kunna utmana i toppen som de har gjort tidigare år, med tanke på att jag tycker framförallt att de lagen högre upp där i min tippning har värvat lite bättre och lite bredare. Precis som dig, Alex, har jag Kalmar som på åttonde plats, och jag fyller i allt du säger där. Det känns som att tappet av Hymmet är ett stort tapp, men det är också ett stort tapp där såklart med Friedrich i målet. Det känns som att de kanske nu är på väg att hitta sin plats lite med nya tränaren där också, och det kan mycket väl gå bättre än så här, men det känns som att den truppen de har för tillfället är det svårt att slå så mycket högre än en åttonde plats faktiskt. På sjunde plats har jag IFK Norrköping, där Andreas Alm kliver in i år och ska försöka göra ett bättre arbete än förra året då med Norrköping. Som vanligt känns det som att det finns så mycket mer att hämta från Norrköpings trupp än vad vi har sett de senaste åren. Och får se om Totte Nyman kan hitta gammal stor form, så kan de mycket väl slå högre än så här. Men för tillfället så anser jag att lagen övre är lite starkare.
Yes, på min sjunde plats så har jag satt AIK. AIK då som hade en stökig säsong förra året och slutade på en 11:e plats. Jag tror att de kommer göra en klart bättre säsong. Det finns mycket egenskaper i den här truppen. Henning Berg är inte en tränare jag är största fanet av. Tycker att han har varit lite för konservativ i stunder. Framförallt även när det kommer till att använda hela truppen. Att även göra byten och så i matcher. Och det var väl kanske delvis för att han tyckte att han hade alldeles för tunn trupp förra säsongen. Men nu så känns det som att den är lite bredare. Och att man behåller Selina. Man har Pittas då som öser in mål. Och tror att han kommer fortsätta göra det också. Och att det kommer göra att AIK inte alls behöver oroa sig för att vara i de regionerna man var förra säsongen. Samtidigt så känns det som att det finns fortfarande lite för mycket frågetecken kring hur hela offensiven ska ställas upp, hur AIK ska bedriva sin fotboll och hur man faktiskt ska slå de lagen som förväntas vara bättre än i tabellen. Och jag tror att det kommer göra att man ändå hänger med lite här som en outsider till Europa-platserna, men inte riktigt då når hela vägen och sluta på en sjunde plats. På en sjätte plats så har jag IFK Norrköping som jag tycker förra säsongen led mycket av att de hade en för tunn trupp. Och nu, precis som du säger, Simon Andreas Almin, och jag tycker han är en väldigt skicklig taktiker och har mycket erfarenhet från allsvenskan. Sen får vi se om han hittar rätt. Jag tycker framförallt då med att han har fått in både Watson och Söger då till backlinjen som var en lagdel som verkligen behövde förstärkas. Dock så tycker jag att det är lite oroväckande att man inte har ersatt Oskar Jansson då i målet, som jag tycker verkligen är en sån utropstecken för Norrköping på ett negativt sätt. Jag tycker inte riktigt att han håller den nivån han höll i framförallt Örebro, där han var riktigt bra i stunder. Men nu är inte en tillräckligt bra målvakt enligt mig för att vara i topplag, och det tror jag kommer att straffa dem. Och sedan så har IFK Norrköping en hel del talanger och mycket spännande spelare och så som kan få chansen här under arm. Och det finns mycket spännande krafter i Norrköping, så jag tror att det kommer att bli bättre, men inte högre upp än en sjätte plats. Och på min sjätte plats har jag Hammarby. Kim Hellbergs första säsong nu i Bayern och har såklart jättestora förväntningar på sig. Hammarby som nu ändå senaste säsongerna tappat lite från det som de skulle bli. De skulle ju vara där uppe och bli ett kontinuerligt Europalag och ledande i Stockholm, vilket de kanske inte lyckas med, men som de kanske är på väg mot nu igen, tror jag. Jag tror att det är rätt väg med honom, men det känns som att laget i sig inte är helt hängivet eller helt på plats för säsongen 2024. Med Hammarby känns det som att det kan bli en del förändringar i sommar bland annat. En känsla av att spelare som Djukanovic exempelvis kan komma och lämna klubben. Och det känns för mig inte riktigt klockrent på något vis. Därav sätter jag dem sexa, och det är också därför jag sätter AIK femma. På något sätt så känns det som att AIK, hela klubben, tar en riktig krafttag inför den här säsongen, och det känns som att de är lite på sin redemption arc i år, AIK, för att visa att de visst är en stor klubb och ska vara i toppen och härja liksom. Det AIK tror jag på lite mer. Jag tror att de har lite större chans att utmana de här topp 4 placeringarna. AIK känns som att de spelarna har fått in är till för att användas hela säsongen i år. Det känns som att de har ett lagbyggande på plats. Det tycker sportchefen har gjort ett bra jobb med AIK, vilket ger dem goda förutsättningar i år att faktiskt göra det ganska bra. Pittas tror jag mycket på, även i år. Det känns som att det kanske är till och med vassaste anfallaren i serien. Nu har de ändå fått in lite duktiga spelare på fler positioner, och det känns som att allting börjar sätta sig. Jag tror på AIK lite mer i år i alla fall. När jag tar min femte plats så har jag satt Hammarby där och delar mycket av de tankarna du har. Jag tycker att det är lite oroväckande att det inte har värvats mer på nu i vinter. Det är väl framförallt just Oskar Johansson, Kjell Astor som har kommit in, och sen att man har flyttat upp en hel del väldigt intressanta spelare i och för sig från HTFF som definitivt fyller ut den här truppen, som jag tror kan vara lite underskattat, att många av de här spelarna känns som att de är redo för att göra avtryck. Och samtidigt så är det ju precis som du säger, att spelare som Djukanovic, Erabi och så vidare kan försvinna i sommar. Och att då hade jag hellre sett att man kanske hade gjort några värvningar. Framförallt Hammarby som har varit ganska duktiga på att värva unga spelare.
just för att få dem att få ett extra halvår här nu och därför mer, ha större sannolikhet i alla fall att kunna prestera redan i sommar då, om de tappar lite av de här mer bärande spelarna. Och det gör att jag tror att Hammarby kommer vara med här i toppen men inte nå hela vägen utan sluta på en femte plats här då, inte nå Europaplats. Och sen då det sista laget som då eventuellt missar Europa beroende på hur det går på i kuppen då, men där har jag satt Elfsborg då på en fjärde plats, fjolårs tvåan. Har ju tappat en hel del kvalitet i Valdemarsson, Ockels och Berhansson. Samtidigt så har man värvat och ja, Jimmy Thelin och Andreasson är ju extremt duktiga på att förnya Elfsborg hela tiden. De har byggt upp ett enormt förtroende som jag tycker man ska ha för dem, att de har hela tiden klart av att förnya, och det finns en del spännande spelare in. Samtidigt så tror jag inte riktigt att de kommer den här säsongen kunna utmana min topp tre då som jag har här i tabellen, utan det kommer att bli en fjärde placering tror jag. Ja, på min fjärde plats så har jag Häcken, så jag anser att det är laget som kommer missa de här topp tre placeringarna. Häcken som tappar Högmo som nu lämnat känns kanske lite mätta på något vis, vilket jag tycker man såg i sluttampen på förra säsongen. Vilket i och för sig har gjort bra värvningar. Det är också som Häcken ofta lyckas få bra utveckling på deras värvningar. Bland annat Inosarum som kommer in från Brommapojkarna som hade en väldigt bra sluttamp på serien. Som kan komma in och leverera direkt. Ersätter Sonko som de har tappat då till Belgien. Tappet av Högmo, tappet av Samuel Gustafsson. På något sätt känns det som att de har tappat mer än vad de har fått på något vis. Och jag säger inte att de kommer göra en dålig säsong, utan jag tror att de kommer med och tampas om Europaplatserna fortfarande. Men jag anser att de tre lagen över ger lite bättre förutsättningar i år. Och till att börja med en tredje plats då, så har jag Djurgården som slutade fyra förra året, och det var väldigt negativt kring det. Man tappar då Europaplatserna, man har inte det i egna händer i alla fall i år att det kommer bli Europaspel. Djurgården har ju på något vis ändå gått igenom lite av en utveckling som klubb nu i och med försäljningen av Lukas Bergvall, och det är rekordsummor som de hämtar sin spelare för, och satsningen görs i år för att de ska ta tillbaka en topp 3-placering, vilket jag anser att om de inte lyckas med så vore det ett misslyckande. Djurgården har sett bra ut i Svenska Cupen om jag jämför med hur de såg ut i vänskapsmatcherna innan där. Så att det känns som att ja, något bra på G, kommer nog komma in någon extra stjärnspelare innan serien börjar. Så att topp 3 sätter jag i alla fall Djurgården i år. Om jag går då in då på en tredje plats så har också Djurgården där. Jag tycker håller med mycket det du säger Simon, och just liksom att de har satt sprätt lite på de här bärvälpengarna, att de har tagit in spelare som ger en bredd, framförallt liksom att man fått in Gulliksen, man har fått in Hymmet, ger lite bredd till offensiven, och att man då, ja, det ska bli intressant att se hur Kimmo Tolle hanterar den här truppen. Har ju haft framförallt svårt på anfallspositionerna att få det att fungera, och det kommer behövas för att sluta topp tre tror jag definitivt med de andra lagen här som utmanar. Och för Djurgårdens del så finns det ju mycket kvalitet. Jag tycker lite som du sa liksom att det var inte den bästa säsongen, lite glömdes bort då på grund av det förra säsongen, men att det finns en grundbas i det här laget som är väldigt hög nivå. Och om jag jämför dem med det jag tyckte var lite kanske negativt med Hammarby, att de inte har fått agera, så tycker jag nu att Djurgården har agerat i förväg eventuellt då, med tanke på att det finns spelare som kan försvinna. Sen finns det frågetecken till exempel med Mange Eriksson, hur kommer han hanteras i truppen, fanns det lite gnäll och så förra säsongen. Så tror inte att riktigt att Djurgården är redo för att slåss om SM-bucklan ända in i slutet, va? Men tror ändå att de slutar på en tredje plats här. Och på en andra plats då har jag Häcken, och jag håller inte riktigt med att det skulle vara en mätthet i Häcken för min del, utan jag tror att det kommer kosta dem hårt att Högmo försvunnit, Gustafsson och Sonko precis som du nämner, men samtidigt så känns det som att Häcken har just nu i klubben en otroligt bra kultur, sportsligt, att vara duktiga på att ersätta spelare, hitta kvalitet. Tycker att redan när de hade tapp inför förra säsongen efter guldet och att ändå liksom kvala in till Europa League och visade upp att det finns mycket kvalitet i den här truppen. Jag tycker att det är extremt starkt att plocka in Andreas Linde som målvakt, var verkligen den positionen jag kände att Häcken behövde förbättra, och precis som du nämner
även att Enosa kommer in. Jag tycker också man ska hålla ögonen på Cesevic som ser ut att vara en riktigt spännande mittback där. Så att, jag tycker att det finns mycket positiva grejer med Häcken, men jag tror inte de kommer kunna slå Malmö FF då till slut. Jag har satt Malmö FF som etta. De behövde förstärka på två positioner. Det var en ny högerback och en anfallare. Och att då kunna plocka in Strygger Larsen och Erik Botheim som de två spelarna är extremt imponerad tycker jag. Det visar lite att Malmö FF spänner musklerna återigen, vill ta sig ut till Champions League, och det är väl lite det som kan vara en nackdel för Malmö FF den här säsongen, att det är bra att man behåller spelare som Nanasi, Peña och sådana spelare som jag tror kan försvinna ganska snart. Och att man då, jag förväntar mig att de kanske hade redan försvunnit nu. Nu kanske de försvinner i sommar. Malmö FF har inte det bästa track record med att värva spelare under sommaren, utan det tar oftast lite tid innan de kommer igång. De kanske kommer igång säsongen efter. Och det har inte Malmö FF råd med om man ska kunna slåss på alla fronter då och ta sig ut i gruppspel. Sedan blir det intressant att se liksom om Rydström väljer Ricardo Friedrich som är en målvakt som passar honom rent fotbollsmässigt bättre än vad Johan Dahlin gör. Samtidigt så är det svårt att peta en målvakt som har hållit den nivån Johan Dahlin har gjort de senaste säsongerna. Så att, det finns lite frågetecken, men tycker generellt sett av alla lag i Allsvenskan så är det Malmö FF som är bäst rustade för att både ta sig ut i Europa och samtidigt då försvara SM-guldet. Och laget jag sitter på andra plats är Elfsborg som verkligen tappade guldet förra säsongen när de hade det i egna händer, och i slutomgångarna där tappade till MFF som gick och vann Allsvenskan. De har ändå behållit kontinuiteten i Jimmy Thelin som är kvar i klubben. De har de mest bärande spelarna, de spelarna jag personligen förknippar med Elfsborg, Per Frick och Johan Larsson och den stommen finns kvar i klubben. Jag tror att de fortsatt kommer vara med och utmana om guldet i år. Jag tror att de kommer vara med och tampas om Europaplatserna. Om de lyckas spela på samma vis som de gjorde förra året så kanske man till och med kan hävda att de kan ta guldet också. Det känns som att Elfsborg, som du säger, välskött klubb, lyckas med allt med värvningar. Inte så mycket som talar för att de skulle gå så mycket sämre i år i alla fall än vad de gjorde förra året. Men det som dock känns mer tydligt än någonsin, det är att MFF ska tippas etta. Om det har varit lite oklart och har gått att diskutera åren innan, så känns det verkligen i år som ganska såklart att man har dem som etta. De får ett till år med Rydström nu och verkligen fått in de spelarna som han verkligen vill ha i sin trupp för att komplettera de brister som du nämnde, Alex. Om de kanske led av förra året så finns det nu ett alternativ till Kiese Thelin där uppe med Botheim. Och finns en högerback med erfarenhet av spel från betydligt bättre liga än Allsvenskan. Så att MFF för mig känns som en klar etta att tippa i år. Så det var våra tabeller. Ni kommer se dem här på skärmen då. Ni får gärna kommentera då. Återigen era tabeller. Men ni behöver bara kommentera åtminstone ett lag eller fler då för att vara med i giveawayen. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen och gilla videon för att vara med då. Och ha chansen att vinna en allsvensk matchtröja. Ni får jättegärna också kommentera vad ni tyckte om våra tippningar då. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!